Obrigada. Kanske att det är värt det, du köpte det där. Titta, det är nog något med ananas nu. Ja. Du åker haften då? Ja, kör vi bäst då. Kör. Gott där. Kan rocka då? Jag tror jag är bra. Boja, rista lite. Nej. Jo, jag kände. Lägg en sån här ska. Då är så här som hade vi. Vänta med kameran då. Vänta, hur? Jo, det gör. Har du? Ja. Jag ska komma. Det är lite stökigt det. Ja? Ja. Vad kraftigt jag åker till. Damn. Det är ett bud. Och det är ju chock. Glömmer inte jag videon.